Okej. Tack ska ni ha för att ni har bjudit in oss hit, både mig och Rolf Sundqvist som är skoldirektör i Pedersöre kommun. Det väckte många tankar, PD, din presentation, och kanske den viktigaste kopplingen mellan superprojektet och det som är vårt budskap, eller det som vi övar oss på så att säga närmast. Därför att vi upplever ju både med Rolf att vi är involverade i ett experimentellt sökande arbete. Vi tycker ju inte att vi har svar på hur skolutveckling bäst ska ske så att säga, utan vi är genuint, alltså från universitetets sida, jobbar vi tillsammans med praktikerna, med utbildningsadministrationen på olika nivåer för att hitta fram till liksom nya koncept. Men överlappningarna som du kommer att se och som ni kommer att se som har bekanta med det här är stora så att säga på idéplanet. Nu har vi talat om skutt. Jag kommer tillbaka till skutt, för skutt är egentligen ett enkelt, vad ska vi säga, mätinstrument som vi har utvecklat tillsammans med praktikerna, alltså en enkät helt enkelt som är riktad till både lärare, rektorer och kommunala skolchefer, där tanken är att vi liksom genom att synliggöra det pedagogiska ledarskapet och skolpraktiken som den ser ut ur den kommunala skolledningens sida, rektorernas eller skolcheferna som jag förstår att ni kallar och lärarnas, att synliggöra dem, det tänkande, och eventuellt då liksom identifiera differenser mellan det kunde vara en bra utgångspunkt. Men i det här vårt koncept som vi arbetar med utgör skutt enbart en liten del. Jag är särskilt glad över, eller jag tror att vi båda är särskilt glada över att träffa just er, av den anledningen att ni jobbar på den kommunala nivån. Alla nivåer, klassrumsnivån, skolnivån är viktig, men det som vår erfarenhet är genom våra studier, vi kommer att visa det lite mer i detalj senare, men det är alltså betydelsen av den kommunala skolledningen för pedagogiskt ledarskap och för pedagogisk skolutveckling. Det har slagit oss tydligt på många olika sätt vilken nyckelroll så att säga som de vad ska vi säga, kommunala skolledarna spelar. När det här projektet börjar så intervjuar jag och några doktorander, 25 stycken kommunala skolledare. De uppfattar sig inte som pedagogiska ledare. Och jag frågar, men vem är det som leder det lokala läroplansarbetet? Men visst, jo, det är ju vi. Vem ansvarar för utveckling och utvärdering? Jo, men det är vi. Men pedagogiska ledare är vi inte. Vi skapar förutsättningar. Skolcheferna, rektorerna, de är de pedagogiska ledarna. Den här konceptionen har genom det programmet, utvecklingsprogrammet som vi har varit involverade i, den har kommit att modifieras så att säga. Idag uppfattar de finlandssvenska kommunala skolcheferna sig som pedagogiska ledare. Men framförallt, alltså ni är i nyckelposition. Om jag dessutom förstår er liksom roll i era respektive kommuner, så på det sättet vill jag bara säga att jag är väldigt tacksam över att tala just till den här gruppen. Vi jobbar med ett koncept i utveckling. Och det vill jag verkligen framhålla. Vi har ett färdigt koncept. Vi arbetar för ett koncept, jobbar med ett koncept för kunskapsbaserat. Det kan vara evidensbaserat, det är beprövad erfarenhet, det är utvärderingsinformation. Hur kan skolutvecklingsarbete och pedagogiskt arbete vara just kunskapsbaserat? Kulturbaserat. Du nämnde Dragonskolan och den lilla och stora skolan, stad, landsbygd etc. Det finns mångkulturalitetsfrågor, det finns flerspråkighetsfrågor, det finns genusfrågor. Det finns många olika slag av kulturer som vi liksom på något sätt måste förankra vårt arbete i. Men det här konceptet är också ett bottom-up-koncept. Alltså vi arbetar verkligen för att hitta nya modeller för hur universitetet och vi som forskare kan stå i dialog med praktikerna på olika nivåer. Men det är ju ändå så att vi alla jobbar inom bestämda, vad ska vi säga, nationella, alltså skolan är en offentlig institution som lyder under ett politiskt beslutsfattande, och det är liksom på det sättet ingen privat angelägenhet.
och vi har ett samhällsuppdrag, det finns en liksom styrsystem förstås, och det betyder att ska man utveckla ett nytt koncept för skolutveckling så måste det vara förankrat i alla de här dimensionerna. Så det är en fruktansvärd komplexitet, och vi delar den här irritationen också, som vi ser alltså att många pedagoger, många forskare vet allt om väldigt lite. Och så bjuder man ut sin kunskap till praktiken, är det sen utbildningsadministrationen, förvaltningen etc. Och kommer med det partikulära perspektivet som forskarna oftast är saliga, alltså förtjusta i själva så att säga. Men har inte själva den här helhetsbilden, bilden över den här komplexiteten. Och då menar jag att pedagogikens uppgift som vetenskap är att producera begreppssystem och teorier som erkänner den här komplexiteten. Men alldeles som Picassos målning så handlar ju forskning och teorier om förenkling av verkligheten. Men hur långt kan vi förenkla verkligheten så att teorin fortfarande gör rättvisa för verkligheten och andra sidan som hjälper oss att reda ut saker. Så det är en konst att hitta fram. Och samma sak är det med ett skolutvecklingsarbete. Hur ska vi hitta fram till en modell som förenklar saker men som ändå bejakar just den här komplexiteten? Och jag tror inte att vi egentligen någonstans i världen har riktigt goda svar på det. Och svaren ser olika ut i olika länder, tror jag. Alldeles kort några alltså principer som jag kommer att... Jag tror vi har alla så mycket att säga. Så jag tycker att det är på ett sätt härligt. Det betyder ju liksom på ett engagemang, och vi brinner för den här saken på något sätt. Och vi är verkligen genuint ute efter någonting nytt. Men vi menar, det sätt som vi har jobbat med Rolfo i den finlandssvenska kontexten, ja, vi tar utgångspunkt i de konkreta behov och utvecklingsintressen som finns i den enskilda kommunen. Och ja, det att komma hit, för att starta upp ett sådant här arbete, så borde vi ju liksom, vi borde inte stå och tala här, utan ska vi inleda det här arbetet så är det ju så att vi vill höra hur ni tänker, vilka behov ni identifierar. Men eftersom tanken och idén med den här första träffen här, eller den dagens träff i alla fall, är att presentera hur vi har jobbat, så blir det ju ändå en presentation den här vägen så att säga. Jag nämnde redan i multipla kunskapskällorna flerårigt skol- och kommunbaserat utvecklingsarbete. Det är det som vi eftersträvar. Vi har tittat ganska... Det finns... låt oss säga, vi har gjort reanalyser av PISA-material bland annat och hitta stora regionala differenser, det känner ni säkert också till, det olika regioner klarar sig olika bra. I det svenska Finland var det särskilt en region som dök upp som en väldigt speciell region, det var Åland. Åland är en speciell region på det sättet, det är ingen högutbildad region, det är som Österbotten, alltså utbildningsnivån är alltså i städer som Vasa då är den god, men i regionen är utbildningsnivån låg. Men detsamma gäller på Åland. Och då menar vi att om man ska jämföra, titta på skolprestationer, om man är fokuserad på sådant, så då måste man sätta skolprestationerna i relation till exempel bland annat utbildningsnivån. Och det speciella med Åland är då att vi har visat sig vara en överpresterande region. Skolorna där presterar mycket bättre än vad man någonsin kunde tänka sig. Huvudstadsregionens skolor presterar högt, ja, men i relation till utbildningsnivån så är det helt precis vad man kunde förvänta sig. Samma sak gäller det i de flesta andra regioner. Åland är den enda överpresterande regionen. Och det gjorde att jag och Rolf och två andra, eller en annan doktorand, Denise Westerbach, åkte omgående ner för att tala och försökte reda ut vad är det som har hänt på Åland. Och då kom bland annat ett resultat var att man hade jobbat i 6-7 år systematiskt med utvärdering. Många olika metoder. Vi hade inte här tid att gå igenom exakt på miraklet Åland, men det blev faktiskt ett väldigt intressant exempel. Vi har jobbat med att liksom rekonstruera tillsammans med Rolf. Vi har jobbat med att rekonstruera vad hände liksom på Åland för att den vägen lära oss. Forskningsanknytningen, det är förstås viktigt, tycker vi då också att den är förankrad i internationell undervisning och ledarskap, skolutvecklingsforskning. Men också det som är speciellt i vårt arbete, och särskilt som Rolf kanske går in på den själva forskningsprocessen, men Rolf är ju doktorand.
Och det betyder att han är en kommunal skolchef som skriver på sin doktorsavhandling samtidigt. Alltså kring det utvecklingsarbete som han själv är involverad i. Det är en interventionsorienterad forskning, ett aktionsorienterat forskningssätt. Men det här är också någonting som vi har kastat oss huvudstupa in i. Hur ska vi tänka? Vi vet att läkare forskar om sin egen praktik. Vad betyder det om vi som pedagoger, skoladministratörer, utvecklingsledare beforskar vår egen praktik? Kan vi göra det? Och här, det är en hel mässa kring detta, men det är också någonting som, där vi genuint söker oss in på nya områden. Fundera på designforskning då, så att säga, interventionsorienterad forskning. Delaktigheten i planeringen, det är också helt avgörande för hela det här arbetssättet. Vi har i och för sig då utvecklat ett instrument, en enkät som vi tror att kan komma till nytta, men huruvida det verkligen är så, också det är satt under lupp. Men vi har tänkt att kanske det kan vara en metod att komma vidare. Men hur det faller ut, det vet gudarna, så att säga. Helhetssyn, alla nivåer inkluderas. Klassrumsnivån, skolnivån, rektorsnivån, den kommunala nivån, det är helt avgörande. Utvecklingsfokuseringen är också någonting som kännetecknar. Det här är alltså på ett snabbt och övergripande plan, så att säga, de principer som har styrt vårt arbete. Och jag kommer att säga nu några ord om de här respektive punkterna, men jag inser ju förstås att tiden är ganska knapp. Vi borde kanske ha någon koll på tiden. Där är 10:24. Hur länge? Snart en och en halv timme till på oss. Precis. Betyder det att jag kan jag tala till 11? Ungefär. En halvtimme. Kvart över 11 fort. Ja. Okej. Det här är Pedersöre kommuns 16 rektorer. Det är Pedersöre kommun, alltså den kommun där Rolf jobbar som skoldirektör. Det här är från ett tillfälle som Rolf arrangerade i våras. Jag hade arbetat med att utveckla ett frågebatteri eller en enkät, så att säga. Men vi har varit väldigt fokuserade på att tillsammans med praktikerna, vad ska vi säga, med skolorna, rektorerna, pröva huruvida, alltså utveckla det här själva instrumentet. För tanken är då här att om det är så att vi tänker oss att vi kan göra en systematisk liksom kartläggning, mätning av något slag, och tänker oss då att den ska liksom de facto användas av praktikern, alltså liksom lärarna, rektorerna och administrationen. För att det ska ha betydelse måste man äga processen själv. Det duger inte med att komma. Vi kom med ett förslag. Förstås, man kan inte förvänta sig att rektorerna sitter ner sen eftermiddag och arbetar fram en enkät som en forskare har jobbat med i månader för att ta fram, så att säga, ett utkast till. Men det är märkvärdigt hur mycket vi kommer att modifiera liksom den här enkäten genom dialogen med skoldirektörer, som vi kallar det fortfarande, kommunala skolchefer, vi kallar det också bildningschefer, med rektorerna. Det modifierades väldigt kraftigt. De här stackars rektorerna ställde upp och fyllde i en jätteomfattande enkät och som vi analyserar och jobbar vidare med och skrev om och om och om igen. Nu har vi då ett material som är insamlat av. Jag ska kommentera den här bilden bara. Ja. Det här var i fjol våras som vi gjorde den här saken. Jag kan konstatera nu som skolchef och som forskare samtidigt, så det är ju vissa saker. Mikael sa att jag gör interventioner i verksamheten. Alltså jag följer upp, jag dokumenterar lite som en aktionsforskare. Det här vet rektorerna om, för jag intervjuar dem och bandar in det och jag feedbackar tillbaka åt rektorerna vad de har sagt om skolutvecklingsarbete. Det här tillfället fick jag som kommentar av rektorerna sen när vi åkte hem i bussen från den här konferensanläggningen. Hur viktigt det var för dem att de fick vara med i en process tillsammans med professorn, där professorn sökte svar på, är det här en okej enkät? Det här är inte en enkät som går ut rätt upp och ner, precis som du kom fram här. Det här var inte forskarens eget projekt, utan det här är någonting som vi gör tillsammans. Och jag kan ju säga så här att det här syns också sen när vi får svarsprocenten på det här. Vem har fyllt i det?
hur har man uppmanat sina lärare att fylla i den här enkäten, alltså engagemanget. Så jag skulle säga att sådana här möten är väldigt viktiga med tanke på det här som har kommit fram här, hur man ska samarbeta mellan universitet och praktik. Att ordna de här mötena och ödmjukt gå in i det. Mm. Tack. Förutom att den här bilden fick exemplifiera så att säga den här starka praktikförankringen. Nu om låt oss säga jag hoppar tillbaka ännu till den här, så får jag säga en sak innan vi går. Nämligen om vi har alltså ett instrument som är utvecklat. Vi har samlat in ett material då, vi har en 700 lärare, vi har en 140 rektorer, skolchefer och vi har 20 kommunala skolchefer som har fyllt i den här enkäten. Och den är omfattande och vi kommer att komprimera den och jobba vidare med den. Men det som föresvävar oss på något sätt här i den här, liksom inför den här träffen var att finns det, måhända finns det möjligheter att utveckla ett slags samarbete mellan Österbotten och Västerbotten i det här avseendet. Och kan vi skapa liksom gemensamma dialogarenor, förstås er emellan här som grupp på motsvarande sätt som de kommunala skolcheferna och utvecklingsansvariga träffas i Finland, rektorerna träffas för dialoger, samma sak sker här. Men kanske man också kunde tänka sig att de kommunala, vad ska jag säga, jag vet ju att många av er har varit på flera besök, men låt oss säga att man skulle mer systematiskt och på ett mer långsiktigt sätt. Och när jag menar långsiktigt så talar vi om 5-6 år, vi talar om inte om ett år. Utan vi siktar liksom på projekt nu som går på 5-6 år så att man verkligen hinner, alltså skolutveckling är ett långsamt arbete. Att göra en kursändring, det sker inte över en natt utan det kräver ett omtänk så att säga på alla nivåer av alla så att säga. Och därför måste man vara ödmjuk också och inte förvänta sig liksom resultat för snabbt. Om det är så att ni skulle vara intresserade av ett sånt jämförande utvecklingsarbete, så tänker jag mig då i så fall inte alls att den här enkäten som finns eller de enkäterna som finns att de skulle bara distribueras här, utan då skulle arbetet inledas med att vi här i den här gruppen sitter inleder med att processa de här enkäterna och arbeta precis på samma sätt. Ni i er tur skulle sannolikt arbeta med de här enkätutvecklingen med era rektorer och skolchefer och pröva den på motsvarande sätt där för att få den förankrad, för att den ska svara mot det. Det gäller ju ordalydelse, vilka frågor ska ställas. Nu är det här finns en liksom internationell, vad ska vi säga, forskning bakom det här och framförallt har jag jobbat med forskare i Tucson i Arizona så att säga som arbetar med ett skolutvecklingsarbete. Men egentligen kopplat till ett annat internationellt projekt. Men det här är då alltså ett skolutvecklingsarbete snarare än någonting annat. Ja. När ni har gjort det här, jag kanske missade i början, men har ni gjort det med en kommun åt gången eller har ni gjort det med hela regionen? När vi väl hade instrumentet utvecklat så då samlade vi in i hela Svenskfinland från 20, alltså de finlandssvenska kommunerna är ganska små. Men ni vet att de ligger längs västkusten, sydkusten, Åboland, Åland till Helsingfors och öster om Helsingfors, alltså på det bandet. Och datainsamlingen har skett alltså under hösten och den har alldeles precis nu avslutats. Det finns vissa faktiskt skolor på Åland som fortfarande håller på och fyller i materialet. Var det ett svar på det? Mm. Så på det sättet kunde man ju tänka sig att skulle man vilja gå in för ett sådant komparativt jämförande arbete, Så kunde man alltså inleda med en sån typ av datainsamling. Men den måste alltså absolut anpassas till de lokala förhållanden. Men förstås borde man ju förstås liksom måna om då att man liksom på något sätt ställer frågor på ett sånt sätt som gör en sån här vad ska vi säga, dialog mellan länder möjlig. Det här är bara ett sätt att det finns en institutionsteoretisk perspektiv bakom här också som jag går in på desto närmare. Men poängen är helt enkelt hela tiden vi talar om ett första ordningens pedagogiskt ledarskap där läraren leder den enskilda elevens arbete förstås. Den andra ordningen där rektor leder lärare och skoldirektörer, bildningschefer, kommunala, alltså ni då, leder ledare. Det här är ju första nivån där ledare leder ledare så att säga.
Och då kan man ju förstås, om man tänker på er specialkunskap, kanske ni har på samma sätt som läraren har en föreställning om elevens lärande och rektor kanske har en föreställning om lärarens lärande, för att kunna underlätta lärarens professionella utveckling, så har ni kanske också då en föreställning om rektors eller skolchefens professionella utveckling, men inte bara det utan också lärares, och inte bara det utan också elevernas, så att säga. Ni har den mest utmanande situationen, ni har att tänka på eleven och barnen, både lärarna och ledarna. Dessutom handlar det om, ja, du har en ännu mer bekymmersam situation. Alltså, men här när vi kommer på den kommunala, liksom regionala nivån, så då kan vi förstås fråga oss, med vilka teorier utgår vi från? Vilka uppfattningar har vi? Vilken är min teori om vad ledarskap är, så att säga? Och jag tror inte att vi kommer här inte en millimeter framåt innan vi liksom lyfta fram de tankarna, så att säga. Jag är lite, eller vi är båda, Rolf och jag har båda jobbat med fenomenografi i tiderna på 90-talet, så vi är influerade av det nog faktiskt. Jag fick löfte att hoppa in här emellan, för jag kommer att ha en skild presentation här efteråt, men jag kan inte låta bli att kommentera den här bilden, för den här har varit väldigt viktig för mig personligen. Jag har också visat den åt våra rektorer och vi har diskuterat helt öppet. Alltså när vi har dragit igång vårt utvecklingsprojekt i min kommun, alltså vad är min roll som skolchef gentemot rektorerna? För ni vet, när jag har fått sådana här griller i huvudet att ta in forskning och jag har liksom varvat igång med det här med skolutveckling så fort, tror jag att om vi gör klart den här bilden åt rektorerna, kommer jag att ta över rektorns jobb? Och så är det ju inte meningen. Utan vi måste hela tiden diskutera vilken är min roll, vilken är rektorns roll, vilken är lärarens roll i skolutvecklingsarbetet. För annars blir det nog pannkaka. Man kan ju, som Tim Perley säger, så kan man ju liksom tänka sig att man bygger upp ett sådant här arbete på det sättet man utgår från eleven, så att säga. Hur ska elevens lärande organiseras? Alltså att man utgår från ett ämnesdidaktiskt eller didaktiskt perspektiv och sen frågar man vad behövs det för lärarkompetens. Sen kan man fråga, men vad behövs det, så att säga, för ledarkompetens etc. Men den första frågan som Tim Perley ställer i form av fokus på eleven är ju egentligen vilken är skolans uppgift, så att säga. Alltså på vilket sätt ska vi förbereda för en framtid som är öppen? Och det blir en paradox, en motsägelse. Det liksom, vi måste förbereda mot en framtid som vi inte vet vilken den är, så att säga. Hur ska vi förbereda ungdomar för att stiga in i en verklighet som i sig själv är föränderlig, men som också kommer att förändras, så att säga, av den aktivitet? Det här är ju inget nytt problem. Det här var den problematik som vi steg in i genom en övergång från det förmoderna till det moderna tänkande. Alltså den moderna skolan, den moderna nationalstaten är ett svar på hela den frågan. Så det är liksom ungefär i 200 år har vi i den europeiska kulturen arbetat liksom med, inom ramen för den traditionen, med öppenheten och pluraliteten som problem. Hur ska vi å ena sidan skapa en enhetlighet, så att säga? Alltså att vi håller ihop en kultur på något sätt så att människor känner sig hemmahöriga i den, tillhöriga, känner sig delaktiga. Samtidigt måste vi förena det med en personlighetsfostran eller daning som gör att alla kan utvecklas liksom på sitt individuella unika sätt. Och det här har ju alltså blivit ännu större problem egentligen idag. Vi ser ju en global homogenisering när det gäller läroplansarbete. Läroplaner i USA, Europa, England, Norden börjar likna mer varandra, så det sker en global homogenisering samtidigt som det sker en regional multiplicering, eller alltså, vad ska vi säga, ökning av mångfald. Så uppgiften har inte blivit lättare. Men Mikael, på den där bilden som du, den där, det där är det som undersöks och tittar, alltså iskutt, så då tittar ni på de här delarna och hur de förhåller sig lokalt på skolan. Eller på respektive nivå då? Vi har riktat oss alltså till, vi har en lärarenkät, vi har en rektorsenkät, vi har en, om du tänker på själva skuttenkäten, så att säga, skolutvecklingsinstrumentet. Men när det gäller det, vad ska vi säga, till exempel som Rolf kommer att exemplifiera, så är ju detta instrument bara enbart ett litet element i liksom en omfattande process. Men där vi tänker oss
att synliggöra de här differenserna på de här olika nivåerna ger oss möjligheter att ja, se likheter. Skapa en handlingsplan sen. Ja, precis. Eller handlingsplanen, man kan, från att beskriva hur verkligheten ser ut kan inte vi slutleda oss. Leda, alltså, men det ger ett... Det blir en kund på någon självvärdering. Det blir en... Ska man ens tala om självvärdering? Vi har varit väldigt försiktiga att påminna det här absolut. När det är en självvärdering, det är inte en självutvärdering. Det är väldigt viktigt. Vi har också diskuterat mycket, och vi kommer att fortsätta den diskussionen nu här i början av mars med rektorerna i Pedersöre. När vi har nu samlat in det här materialet, hur ska det kommuniceras tillbaka till kommunerna, till rektorerna? Nämligen, å ena sidan borde man kanske kommunicera materialet tillbaka till den enskilda skolan. Är man beredd att hantera materialet på den enskilda skolan? Hur är det just i en mindre skola? Vi har ju också massvis med jättesmå skolor, 2, 3, 4 lärare, ett fåtal. Hur ska man kommunicera? Så nu har vi tänkt oss då så att vi börjar med att söka oss fram till att vi kommunicerar tillbaka resultaten till den här nämnda rektorsgruppen så, till de här 16 rektorerna, så att vi presenterar materialet på en kommunal nivå. Så här tänker rektorerna, ni alltså de här 16 rektorerna i denna kommun. Så här tänker lärarna i den här kommunen. Här ser vi skillnader och likheter mellan. Och vi har också valt från den här omfattande skuttenkäten så har vi valt ganska neutrala, vad ska vi säga, element eller sådana som man själv tycker att, som ni tycker att är intressanta. Vill du säga något till det här? Det här är ju en fråga som vi håller oss öppen till, men min rektorsgrupp är ju en vad ska vi säga, de får ju möjligheten och förmånen att säga sin åsikt över det här, hur ska det här kommuniceras ut tillbaka till kommunerna. Och det är klart att den här diskussionen bör ju föras förstås med respektive kommun, att det är ju inte min kommun och mina rektorer som ska bestämma över hela Svenskfinland. Men här är det ju samma sak igen, att se hur tänker rektorer. Och jag skulle säga så här, att nu finns det frågor i den här enkäten. Mika kommer att exemplifiera sen hur de här frågorna ser ut. Det är klart, det finns frågor som kan kännas utmanande för en enskild rektor att hantera. Det beror ju på hur utfallet blir. Och vi skojar och sa här att filosofin bakom det här vårt arbete och den här enkäten är också att det ska vara inspiration, inte transpiration. Så att det liksom... Vi ska inte behöva svettas och kallsvettas över det här. Och därför finns det olika möjligheter att hantera resultaten. Vi är ju irriterade, kan man väl säga, i det här projektet eller det här tänket över den transpiration som man avsiktligt har genererat med hjälp av till exempel PISA-resultaten. Man har ju skapat en väldigt obekväm situation för skolorna och rektorerna och lärarna, så att säga. Och på något sätt ligger ju den hela den här tanken om att konkurrens ska leda till kvalitet som ligger bakom OECDs liksom utbildningspolicy, och den är vi tror inte på den, så att säga. Fattar du rätt att ni har inte egentligen en absolut klar bild av hur det här ska användas nästa steg? Och i förlängningen, vad är er ambition av det när du tänker som skoldirektör, när du har valt att gå in i det? Vad är visionen om det här skulle verkligen kunna få... Man kunde kanske säga så att det, som PD beskrev här, hur vet du att någonting har blivit bättre? Mm. Och den här enkäten tar fasta på dels individuella skolchefsfrågor, alltså hur leder du, så att säga, den tittar på hur man tolkar dokument, alltså styrdokument, den tittar på skolans undervisningspedagogiska kultur, skolutveckling och så vidare. Många av dem. Alltså de här temaområdena har vuxit fram från tidigare forskning, men också väldigt mycket i dialog med skolorna. Och då kan man ju tänka sig då att om man får en sån mätning så kan det bilda en referenspunkt. Och nu är lite tanken nog här nu att när vi har hamnat in i den här hysteriska evidenskulturen som präglas av misstro, och det irriterar oss också, man måste ha tillit och tilltro till lärarna. Pedagoger är snälla människor som i allmänhet gör så gott som man bara någonsin kan. Och att komma med en sån här PISA-filosofi liksom ut i skolorna är att dra mattan under detta. Den autentiska liksom kärlek till uppgiften, om man säger, som ändå finns där. Och då tänker vi så här, tänk om, men ändå lever vi då i en sån här evidenskultur, så att säga.
Men då tänkte jag så här, kan, nu är det liksom siffrorna som råder igen. Det är sifferhysteri. Vi har haft 20 år. Jag menar, vi hamnar i en situation där folk, pedagogerna inte kan räkna statistik en gång, eftersom jag håller på så mycket med kvalitativa metoder. Men nu har vi hamnat in i liksom siffrornas rike igen. Och då tänkte vi så här, nej men okej, kanske vi då talar det språket. Låt oss tala siffrornas språk. Men låt oss liksom tala siffrornas språk, men på lärarnas och skolornas villkor, så att säga. Låt oss fokusera på vad vill lärarna göra, vad vill skolorna jobba med, vad betonar man, hur leder man. Låt oss föra liksom diskussionen dit. Och lite bort från de här elevresultaten, nog är ju förstås elevresultaten viktiga, men vi har ju hamnat in i en utvärderingscentrerad elevresultatkultur. Och jo, visst är den viktig. Men för att liksom få en dynamik och att undvika en försvarsmentalitet liksom i skolorna, play safe så att säga, teaching for the test etc., så måste vi ha en annan kultur. Det var en bra fråga det där. Alltså det här skulle vara väldigt enkelt, tror jag, ur forskarperspektiv, att du har 700 lärare som har fyllt i en enkät och så gör du en case och anonymiserar kommunerna och så gör du en forskningsrapport på så här ser det ut i Svenskfinland, så här ser det ut i kommun A, B, C. Och då klart att det är väldigt enkelt att skriva en rapport på det här, hur ser tillståndet ut när det gäller verksamhetskultur, skolutveckling, förhållande rektors, lärares tänkande kring skolutveckling. Det är väldigt enkelt att producera material härifrån. Men om du vill ha någonting mera ur det här, om det här ska bli ett skolutvecklingsinstrument, då måste vi våga gå ut och fråga också, hörni, nu har vi sådana här resultat. Vad kan vi göra av de här resultaten? Och samtidigt som vi kan säga, kommunicera ut den här filosofin som vi följer i Finland, att det är inte naming and shaming som vi håller på med. Och det här håller vi väldigt starkt på. Det är ända från utbildningsstyrelsen, alltså motsvarande Skolverket, Bob Karlsson som är elever där på svenska sidan. Det är inte meningen att det ska komma någon lista här hur, med någon rangordning av bra och dålig verksamhetskultur när det gäller skolutveckling. Det är liksom absolut, vad ska vi säga, mot principerna. Och när du frågar av mig här, som jag uppfattar, vad jag ska använda det här till eller vad jag ser liksom som ett syfte med det. Michael Fullan har vi haft förmånen att lyssna på. Han inte lyssnat på honom, så rekommenderar jag honom. En väldigt klok man när det gäller skolutveckling. Och han pratar om capacity building, alltså att bygga kapacitet för skolutveckling. Det är precis det vi håller på med här. Att få en bättre kapacitet på olika nivåer att tillsammans driva skolutveckling. Och då behöver vi få in evidens av olika slag. Det här är en sak. Det här är ett annat sätt liksom som präglar liksom vårt, vad ska vi säga, den teoretiska utgångspunkten eller vad ska vi säga, bakgrunden, är det att vi tar frågan om det historiskt hermeneutiska perspektivet som på allvar. Alltså, och om man då låt säga, vill man förstå PISA-framgången i Finland? Vi får ju ofta sådana frågor. Och den frågan går inte att besvara utan att just gå in på ett ganska långt historiskt perspektiv. Hur kom det sig att landet har vuxit fram på ett sådant sätt där skolan fick en sån och sån, vad ska vi säga, roll? Hur är det med på samma sätt en kyrkan som kulturbärande institution? Jag tar bara ett litet snabbt exempel för att exemplifiera det. Ni fick kvinnopräster i Sverige 1955. Vi fick kvinnopräster i Finland. Kallar man dem, nu heter det. Så 95. Hur kom det sig att Sverige fick kvinnopräster 55? Jo, därför att kyrkan är underordnad riksdagen. Riksdagen beslöt, nu har vi kvinnopräster. Kyrkan i Finland har större autonomi i relation till den politiska makten. Alltså var inte beredd för kvinnopräster 55, fick det 95, då var kyrkan inifrån beredd. Och på samma sätt, om man i analogi tänker, så har skolan haft en ganska stor autonomi. Och det behöver man koppla till den ryska tiden och så vidare. Det går inte att gå in på den frågan i detalj. Alltså jag förstås kan tala en timme om det där, men jag riktar istället uppmärksamheten på de här fyra, fem senaste decennierna där vi talar om läroplanen som en lodrät axel och vi talar om utvärdering som en vågrät axel. Planering och utvärdering, det uppfattas ju i allmänhet som ganska centrala element i pedagogiskt arbete.
det kan vara mer centralt arbete, alltså läroplansarbete, eller så kan det vara mer lokalt. Utvärderingen kan vara mer, vad ska vi säga, präglad av ett lokalt ansvar, skolläraren sätter betyg, eller sen kan det vara, vad ska vi säga, fråga om att någon annan sätter betyg. Och tittar man på den ettan och tvåan till vänster, så tycker jag att man kan tala om den socialdemokratiska välfärdsstatsmodellen, så att säga, som decentraliserar läroplanen under 70-, 80- och 90-talet, så att säga, och kompenserar den här decentraliseringen med en akademisering av lärarutbildning. Ni får ju in lärarutbildning i universiteten 77, vi fick det 74, så att säga, i modern mening alltså. Men alltså man börjar med en akademisk professionalisering av ledarskapet och lärarskapet som en kompensation, som ett motvikt till den här decentraliseringen. Men så faller ju Berlinmuren och Ryssland faller ihop, så att sen, jag menar, hela perestrojkan och glasnosten och alltihopa, jag menar, vi 1989 blir ju den här stora liksom, viktiga åren när 1900-talet tar slut i Europa, så att säga. Och det finns bara en sanning kvar, och det är den marknadsekonomiska liberalismen, den, vad ska vi säga, marknadsstatens framväxt, som ni i Sverige med hull och hår, av någon anledning som är fortfarande ett mysterium för mig, hur det blev så att socialdemokratiska Olof Palme Sverige, så att säga, med, liksom, hoppa in i det här. Jag förstår faktiskt fortfarande inte vad som hände, så att säga. Men ni inrättar skolutvärderingsinstitut och alla möjliga skolinspektioner och saker, men och gick in, som så många länder alltså, gick in för den här liksom tilltron till att externalisera utvärderingen. Nu var liksom läraren och skolan redovisningsskyldig för resultaten. Läraren gjordes liksom redovisningsskyldig för elevernas resultat, snarare än att det var, ja, elevens ansvar, så att säga. Men vi gick alltså inte in i detta. Det här har jag kallat för en deprofessionalisering, så att säga. Det ledde till en teknologisering. Alltså undervisningen blev mätt i termerna alltså effektivitet. Hur effektiv var du? Hur billigt kunde du producera så bra resultat som möjligt? Plus att tanken var ju förstås det fria skolvalet. Föräldrarna skulle ju välja skola, och för att locka till sig elever, så tänkte man ju förstås sig då att man konkurrerar med kvalitet, och ja, det kan man ju alla fundera på, att blev det verkligen så? 2008 har vi en stor kris i USA, så att säga. Vi får en, för mig har 2008 blivit årtalet då vi liksom kom till insikt om att den här marknadsliberala liksom modellen, tänket på olika vård, hälsovård, så att vi börjar sätta allt större frågetecken i hur hög utsträckning är det rimligt, så att säga, att tillämpa den filosofin. Jag uppfattar att den här linjen som är alltså vi sneddar lite in på det här tänket också nog i Finland, särskilt på högre utbildning. Universiteten gick liksom tydligast in i det här i Finland, men grundutbildningen lämnar. Vi publicerar inga, våra nationella utbildningsmyndigheter vägrar att publicera rankinglistor, alltså på skolresultat. Massmedierna stämmer ut nationella skolverket i Finland för att tvinga dem att, ja, då blir det domstolsbeslut, då måste man släppa ut liksom resultatet. Men så hårdnackat står man emot detta, för man vill inte gå in i den här kulturen. Det intressanta är ju då alltså att den största, alltså vad ska vi säga, Finland vann ju PISA-racet, så att säga, ganska många gånger. Och med vilken då utbildningspolicy? Nämligen inte OECDs utbildningsfilosofi. Alltså det var ju fel elev som vann alltså i klassen. Så därför har jag sagt, när det var en redaktör som frågade mig häromdagen, att är skolan i kris, när jag sa att det är OECD och Andreas Schleicher som har en kris. Därför att fel elev vann, och det visar alltså att vi med ett enhetsskolesystem som är en skola för alla kan vara så organiserad att den når världens bästa resultat. Det finns ingen fel alls på den svenska skolans struktur. Det är kanske snarare då liksom den svenska skolans kultur som man kan diskutera, men så kan man också göra i Finland. Vi har ju massor av utmaningar. Låt vara att vi har klarat oss bra i PISA, men vi upplever ju inte alls att liksom vår skola på något som helst sätt färdig, och det är inte att hur ska den förbereda på ett vettigt sätt för framtiden. Vi ställer ju mycket sådana självkritiska frågor, men vi vill inte utmana. Men vad som är, det som gör det här
situationen nu, alltså historiskt nu faktiskt 2014-15 väldigt intressant i ett sånt här samarbetsperspektiv är att vi har ju haft en 300-årig likhet i vår utbildningstradition. Ni vet sedan läsundervisningen på 1650-talet i Österbotten och Västerbotten, den var ju likadant organiserad tills den offentliga skolan inrättades i mitten på 1800-talet. Ända hela 1900-talets skolpolitik är likartad, men efter 89 så gick vi olika vägar i Sverige och Finland. Men nu upplever jag, nu ser jag många tecken som tyder på att nu kommer vi att gå mot en likartad utbildningspolitik igen så att säga. Men skolforskningsinstitutet är ett bra exempel på det. Alltså ditt sätt, hela ditt tänk reflekterar liksom just den här, du skickar också fina länkar till regeringskansliet. Det finns liksom tydliga tecken nu att och det beror inte enbart på det svenska valet här, utan motsvarande saker händer i andra länder parallellt. Och det är det som gör att det här blir, vi får alltså å ena sidan en starkare top-down policystyrning nog, vi får en staten tar på något sätt starkare kontroll igen. Men då istället för att göra lokala läroplaner på kommunnivå så får vi kanske syssla med ett utvecklingsarbete istället. Och det är här vi försöker liksom söka oss liksom in då, så att säga. Att hur kan vi, när vi håller på att gå in i en ny typ av, ett nytt paradigm, kanske där vi lite liksom sätter frågetecken kring trea. Hur ska det här samarbetet se ut? Så man kan säga att vi har ju alltid arbetat med hur praktiken, teorin, alltså universitetet, politiken liksom ska organiseras. Men nu har vi liksom en ny situation på det fältet. Den ställer utmaningar åt oss alla. Alltså det, också när det gäller lärarfortbildningen. Vi har ju ett utvecklat lärarfortbildningssystem. Men nu visar det sig då att lärare fortbildas som aldrig förr i Finland. Men vilka effekter syns av i praktiken, och det är många som är kritiska liksom och funderar på att det är inte fel på fortbildningen, det är inte liksom fel på arrangemangen, men att överlämna ansvar för implementering och förändring av skolverksamheten till den enskilda som har deltagit, det betyder inte att man ska ta bort fortbildningen, men man kanske måste tänka om. Så det betyder också att vi får fundera på nya sätt, hur ska ettan där erfarenhets- och policybaserat utvecklingsarbete, hur ska det förenas liksom med akademiskt forskningsarbete? Jag tycker att vi söker liksom oss mot mitten där. Jag ser att klockan går. Jag hoppar lite över Ålands resultaten, jag kunde ha sagt, men det blir liksom, det kan vi spara till en alldeles egen session så att säga. Men här kan man då, jag tar ändå bara alldeles kort, en minut på det här. Huvudstadsregionen fick i svenska Finland 530 poäng. Österbotten fick 504 poäng i läsförståelse så att säga. Och det här skapar en jättestor debatt hos oss. Men som jag redan konstaterar, Åland och Österbotten är mycket mer lågutbildade, och då, när man sätter det, tar det i hänsyn till det, så visar det sig att det inte finns alls signifikanta skillnader mellan de här grupperna överhuvudtaget, några poäng hit och dit, men det spelar absolut ingen roll. Huvudstadsområdet och Österbotten ligger alltså, när man tar hänsyn just till utbildningsnivån, båda regionerna klarar sig precis så bra som man kan förvänta sig. Det var bara Åland som dök upp, och därför åkte vi ner för att studera, för att rekonstruera vad som hände liksom på Åland. Men det som också kom fram med det att när vi hade kontrollerat den sociokulturella hembakgrunden, alltså hembakgrunden påverkar elevernas skolprestationer så enormt mycket. Och för att komma åt den här pedagogiska förädlingseffekten, om man säger så måste man isolera så att säga bort den hembakgrundseffekten först. Och här är då variationen i PISA-poäng mellan 50 stycken finlandssvenska högstadieskolor. Och ni ser att variationen är ganska stora även efter att vi har eliminerat så att säga hembakgrundens effekt. Man kan kritisera den här bilden på olika sätt, jag kan göra det själv, andra kan göra det, men min poäng är att visa att det finns en regional variation som är intressant, som är överraskande. Det finns en variation på kommunal nivå och det finns en variation inom kommunerna. Nu är det till exempel inte så att det är en bestämd kommuns skolor som finns här och en annan bestämd kommuns skolor, utan inom varje region, inom varje kommun, så fanns det hög- och lågpresterande. Det betyder bara det
man behöver inte hänga ut en enda skola, men det är bra att förstå, bara det är ett empiriskt bevis för att skolorna är olika, så att säga. Det finns, ni vet att man kan bevisa det på många olika sätt, att skolor är olika, men det här också på prestationsmässigt, och det betyder liksom att ska man sätta in interventionsåtgärder på något sätt utveckling, så måste man bjuda in de enskilda skolornas lärare och ledare och arbeta utifrån de villkoren. Vad vill de, hur ser de på sin egen verklighet och hur kan vi liksom eventuellt stödja det arbetet? Jag bara säger alldeles kort här till slut att det här vårt arbete är också kopplat till ett nationellt utvecklingsprogram som kallas toppkompetens. Går sen längst framme, så det är Bob Karlsson som står och pratar. Han är Skolverkets chef i den svenska Skolverkets chef i Finland alltså. Och han satt igång ett skolutvecklingsprojekt som vi planerar faktiskt tillsammans där han var väldigt fokuserad på de här sekundära. Det gällde, han är ju förstås utvecklingsansvarig för skolan och det blev en debatt om utbildningsnivån och PISA-poäng, så han var fokuserad på detta. Men tack och lov fick vi in faktiskt idén om att stödja den professionella verksamhetskulturen, så att säga, och stärka det pedagogiska ledarskapet. Så det har varit en ram inom vilken vi har jobbat. Och det alltså bara betyder det att vårt forskningsarbete vid universitetet är alltså på det sättet kopplat till en nationell policy. Och jag tänker det som PD beskriver här också som ligger till grund för ert tänkande är ju väldigt mycket i koherens med den utbildningspolicy som verkar växa fram i det här landet, så att säga. Så den svarar väldigt väl emot. Och då att få i tillägg till detta, att få ett liksom komparativ diskussion mellan våra länder, så att säga, som har så långa gemensamma traditioner men som de senaste två decennierna har gått så olika vägar och nu går ihop. Jag tycker att det borde, kan inte bara föreställa mig att det borde vara en intressant liksom dialog och erfarenhetsutbyte som man kunde. Är det verkligen liksom skillnader, kan man ju liksom fråga sig. Var exakt är skillnaden liksom mellan de väster- och österbottniska skolorna? Jag menar, finns det faktiskt skillnader? Jag menar till exempel, men bara för att fånga den lilla aspekten så skulle vara intressant. Jag har en bild från Arizonas öken här. Jag har de två senaste åren jobbat ganska mycket med forskarna i Tucson, University of Arizona, och skissa på olika komparativa USA-Europa-projekt, och vi håller på att jobba med ett par böcker nu för tillfället, och vi har lyckats engagera faktiskt väldigt starka namnkunniga internationella aktörer både på policyforskning och skolutveckling. Det är väldigt välkommet. Det här är en kommun söder om Tucson, Sahuarita, som mina kollegor i som jobbar med på samma sätt. Och jag bara tar det här som ett exempel just på det sättet att det här globala, alltså vårt lokala utvecklingsarbete har ju den här globala dimensionen nu för tiden. Man kan ju flyga liksom till Arizonas öken förstås och sticka sig på en kaktus, men man kan liksom också åka över till Finland, det är mycket enklare. Och vi har ju faktiskt en unik möjlighet med den här närheten här, tänker jag. Så skolutvecklingsinstrumentet är att synliggöra det pedagogiska ledarskapet och skolans pedagogiska verksamhetskultur. Det är inte lärande eller ledarskap, utan det är lärande och ledarskap på olika liksom nivåer. Och att utnyttja det som ett litet element i ett underlag där det handlar förstås om att bli tydligare, fånga in var står jag. Sen får man jobba vidare med vart vill jag nå, hur ska jag komma dit, genomföra och utvärdera. Det är en liksom standardmodell för vilken utvärderande planering. Det är ju ingenting unikt i detta överhuvudtaget, så att säga. Men det som vi tycker att det är mera då, enkäterna tar upp de här typerna av teman, ledarskap, skolans kultur, styrdokument, undervisningspraxis, skolutveckling, samarbete rektor, skoldirektör, samarbete hem och lokalsamhälle. Vi samarbetar också för övrigt med föreningen Hem och Skola och har gjort en föräldrabarometer, så att säga, som vi tänkte utnyttja i det här sammanhanget. Men jag vet inte, jag tror alltså enkäten, är ni intresserade av det här så kan man ju börja närmare studera liksom vilka temaområden som en sån här, vad ska vi säga, enkät ska ta upp, vem ska svara på vad, vilka frågor är liksom relevanta för de olika aktörerna, så att säga.
Det här är ett exempel från Lars Wedberg, ni känner säkert Lars väldigt bra, där som ett exempel på hur skoldirektörer, hur frågor som rektorer tycker att det är viktiga och hur mycket tid man använder tid på det. Till exempel som Lars påpekar, man diskuterar väldigt mycket aktualitet, sätter mycket tid på organisation och ekonomifrågor. Men det är inte de frågorna som rektorerna vill diskutera, utan de vill fokusera på skolutveckling, ledarskap och pedagogiska frågor så att säga. Jag tänker till exempel om vi får sådana enkla distinktioner synliggjorda så att säga, så kan det ju förstås hjälpa. I svar, jag menar, David Hume lärde oss redan från hur något är, kan vi inte härleda om påstående om hur något bör vara, utan det blir liksom vår egen konklusion, och det betyder också att vi som forskare inte kan liksom från detta härleda hur det borde vara, utan det liksom är sak att svara på. Men man kan alltså tänka, vi tänker oss förstås att vi kan utnyttja resultaten i många avseenden, och Rolf har många exempel på det redan och kommer att sannolikt beskriva delar av det där. Vi har gjort lite videostöd kring det här till för det visar sig att när vi hade då träffat till exempel Pedersöre kommuns 16 skoldirektörer, jobbade med dem 1,5 dag kring de här frågorna. Sen skulle man ut, rektorerna skulle ta det ut i sina skolor, då var det en stor utmaning. Hur ska jag liksom förmedla allt detta till min skola? Då liksom var det här med en nödlösning så att säga. Men rektorerna behöver nog också stöd för att arbeta, och särskilt i små skolor när man har undervisning hur mycket som helst, och sen ska man liksom leka rektor där mellan 8 och 9 på morgonen eller någonting. Och dessutom ska man vara pedagogisk ledare, och då tänker vi oss att kan vi underlätta liksom det arbetet på något sätt. Jag vet inte, kan man gå in på en enkät? Ja, det tror jag. Vad ska man trycka? Jag klickar på styrplattan där nere. Ja, vad händer då? Nu får allting. Jag ska se. Okay. Jag tar tillbaka. Ja. Vi kan pröva om det. Ja. Jag tror att det går igång, men då måste jag flytta själva webbläsaren bara. Men det, nej, vänta. Nej, den är ju där. Hur kan jag bläddra vidare? Får du upp allting? Pilen att bläddra. Följande? Ja, där var den. Mm. Där. Precis. En kort instruktion. Så det här är bara helt enkelt en klassisk enkät. Och vi gjorde det med ett enkelt program så att säga. Och ja. Som är enkelt att fylla i på nätet. Och nu har vi då inlett analyserna av det här. Det visar, ja. Så. Och så vidare. Ni kan ju förresten. Men jag menar, om det är så att ni skulle vara intresserade av att jobba till exempel med det här, så skulle det ju handla förstås om att inleda diskussionen i den här gruppen. Hur ska den här enkäten i så fall se ut? Och på motsvarande sätt med rektorerna så att säga. Jag menar det att... Uppfattar jag rätt att fokus ligger mest på att utvärdera sin egen profession, inte att lärarna svarar på hur de uppfattar att rektorn hanterar sitt... Alla de här olika temaområden, ja. Vi frågar rektor, hur upplever du att du agerar som ledare? Sen frågar vi lärarna precis samma sak, hur upplever du att rektor gör? Okay. Ja. Så det blir liksom... Och samma sak, samma förhållande mellan skolchef och rektorer också. Skolchef, rektorer... Lärare, rektorer. Finns det samstämmighet i hur man tänker kring olika saker? Det är det man får fram? Det är det som man får fram. Och överraskande stora skillnader alltså. Verkligen. Det är på område som område så kommer det är mera skillnader än likheter alltså. Ursäkta, det missade jag. Fanns det på elev-lärarnivå också eller? På lärarnivå finns det. Elevnivå har vi inte kört. Nej, okej. Okay. Sånt det där. Okej. Okay. Ja, egentligen tror jag att jag kan... Ska vi tillbaka till den eller? Ja, jag tror att jag kan egentligen sluta här och ge över ordet på Rolf.